Hej och välkomna till RUM, Riksförbundet Unga Musikanters intervjuserie Fråga Proffsen. En serie på 10 program där vi intervjuar inspirerande och intressanta människor inom kulturvärlden. Jag heter Petter Stöbeck och är er programledare. Och jag är också RUM-medlem och går just nu musikutbildningen på Södra Latin. Idag ska vi intervjua Amanda Ginsburg, jazzsångerskan och kompositören. Välkommen till RUM Frågar Proffsen. Hej och välkomna Amanda Ginsburg till Fråga Proffsen. Tack, hej! Ja, kul att du kunde komma. Jätteroligt. Jag måste bara fråga först, var är du någonstans? För jag ser massa musikaliska grejer, massa högtalare eller vad är det, förstärkare i bakgrunden? Jag skulle nästan jag tar en liten snurr så här. Ja. Det är hur mycket grejer som helst här. Det är liksom... Jag delar den här studion med ganska många andra. Ja. Så jag är i min replokal på Kungsholmen i Stockholm. Gud vad kul. Är du där ofta eller? Jag är här ganska ofta. Ja. Det blir inget ställe man liksom går till lite då och då, utan det är bara du hänger där hela tiden kanske? Nej, inte hela tiden. Nej. Alltså det är särskilt så här när man går ner i en källare och nu är det liksom sommaren kommer. Det kan bli så himla deppigt. Så jag har ett piano hemma och då sitter jag där ibland. Eller typ när mina föräldrar inte är hemma går jag till deras lägenhet där det finns en flygel. Oj. Så jag har 3 platser jag jobbar på. Men det är ganska skönt att gå hit och jag är en väldigt ostrukturerad människa. Och då behöver jag sätta tydliga ramar för mig själv. Och då liksom är det så här, nu har jag arbetstid. Hit går jag och jobbar. Och sen går jag hem och är ledig. Och så är det tydligt liksom. Det kan bli lite sådär flaxigt som frilansare annars. Ja, men då fattar jag. Vet du vad vi gör? Vi tar första videofrågan direkt tycker jag. Vad säger du om det? Kör! Vi kör! Där kommer den. Hej Amanda, jag heter Hedvig och kommer från Kalmar. Och jag undrar bara, när visste du att du ville syssla med musik? Ja, alltså den där frågan... Det där är speciellt för att jag har inget sånt ögonblick tror jag. Utan för mig är det liksom att jag gick i körklass i grundskolan och sen gick jag musikklass i gymnasiet. Och musik har liksom funnits jättestarkt i min familj länge och det har musicerats mycket. Så musiken har liksom alltid varit en tydlig del. Men sen är det som att jag bara så här lite steg för steg har valt att gå den banan. Så efter gymnasiet till exempel så var jag så här, ska jag söka någon folkhögskola eller vad ska jag göra? Ja, men jag testar lite till. Och så kom jag inte in någonstans då. Men så tog jag privatlektioner, så kom jag in nästa år. Och så här, ska jag testa söka till musikhögskolan? Ja, men lite till. Och så kom jag in. Alltså, så det har liksom bara blivit så här att det har liksom bara utvecklats så. Det finns inget så här tydligt ögonblick. Det skulle väl vara i så fall att jag söker till Södra Latins gymnasium och jag söker bara det musikgymnasiet. Och jag söker några andra helt vanliga utbildningar. Och att jag då kommer in där, det gör ju att jag verkligen fortsätter med musiken. Eller snarare går in i det på ett mycket djupare sätt än att liksom sitta och kompa mig själv i pianot typ. Och sjunga kör och spela klassiskt piano. Hur kom det sig att du sökte bara Södra då? För att du bara ville ha, eller vad var din tankegång där egentligen? Var det... Ja, men alltså helt ärligt så ville jag byta sammanhang. Så att jag sökte inga andra liksom musiklinjer för att det var väldigt många från min skola som sökte dit. Och det låter så extremt som att jag ville bort från dem. Men just då kände jag bara så här, jag vill byta sammanhang. Och jag är mest intresserad av att gå på Södra Latin. Jag är inte så sugen på att fortsätta med musiken i körform. Utan jag vill liksom testa sjunga jazz, soul,
liksom mer solistiskt. Har du alltid sysslat med jazz också? Har du någonsin gått lite andra banor i andra genrer? Eller har du liksom alltid tänkt att från och med gymnasiet har det varit jazz och soul? Nej, men jag har nog varit väldigt mycket så här i den afroamerikanska traditionen, om man ska säga så. Pop, jazz, soul, liksom beat. När jag gick på en folkhögskola som nu heter Bromma folkhögskola, men då hette den Betel. Och jag gick deras så här afro-musikerlinje, tror jag de kallar det. När man spelar med en ensemble i ett år och så testar man på massa olika genrer. Det var skitkul. Då fick jag liksom sjunga Led Zeppelin för första gången i mitt liv. Vilket jag älskar den musiken, men man har liksom bara aldrig haft ett sammanhang att sjunga det. Och så här. Så då har jag väl liksom utforskat mer andra genrer. Men annars har jag nog hela tiden rört mig så här i det här soul, pop, jazziga. Du komponerar också egen musik. Och hur bär du dig åt på det? Är det mycket samarbeten du gör, eller är det verkligen du gör det verkligen att du gör det själv, eller har du hur jobbar du när du komponerar musik? Jo, men jag skriver mycket, och jag skriver framförallt till mig själv. Och det är lite olika. Nu, alltså med mitt första album, då var det mycket mer att jag skrev själv. Med mitt andra album som nu är färdigt och släpps i höst, så har jag mer skrivit med andra. För att jag hade prestationsångest också, tror jag. Så jag kom inte riktigt loss själv. Så då var det jättekul att skriva med andra. Och då har jag skrivit mycket med en gitarrist som heter Andy Fight. Och min pianist, eller en pianist jag spelar mycket med och som är i mitt band liksom, som heter Filip Ekestubbe. Men jag skulle säga att oftast är det väl att jag kommer med, till exempel så som jag och Filip jobbar, så är det kanske oftast att jag kommer med liksom en början. Jag har en text, en melodi, en harmonik, en stil som jag liksom, och så kanske jag har så här 16 takter på det, och sen så har jag inte en fortsättning, och sen så bollar vi lite, och så liksom bollar vi, och så kommer vi framåt. Jobbar vi oss framåt så liksom. Men sen andra gånger har jag mer kommit med en helt färdig låt, och så har det kanske blivit mer att den så här reharmoniseras lite eller arrangeras om lite. Okay. Men är det då att du sitter att du tänker nu, idag ska jag göra en låt, eller idag ska jag göra en låt till mitt album som har det här temat, eller är det att du kan helt plötsligt lyssna på en låt och komma på att du vill göra något liknande det, eller är det att du hör en melodi eller kommer på en melodi liksom? Alltså det där är också så himla olika. Jag jobbar mycket med att samla. För att då när jag väl ska hit och jobba, då har jag ganska mycket material att utgå från, istället för att jag då ska så här, nu ska jag få en idé typ. Så då försöker jag att men om jag promenerar hem från bussen och så poppar upp någon melodi i huvudet, eller det är något som jag gått och nynnat på länge, då spelar jag in det på telefonen. Eller jag hör någon säga något snyggt, eller någon annan säger så här, det där var en snygg mening. Skriver jag ner det i mina anteckningar i mobilen. Så att jag jobbar så jättemycket hela tiden. Och då har jag ju liksom den här lilla startsträckan. Och ibland kan alla de här olika idéerna, det kan också bli en och samma låt i slutet liksom. Att men det här är ju samma tema, de här tankarna som jag har haft. De petar jag ihop här och så. Medan andra gånger så kanske jag håller på och sjunger upp typ när jag är här. Och så kommer det någon melodislinga i den där uppsjungningen eller något. Och då kanske jag går till pianot direkt, för ibland finns det också, alltså när du kommer i det här kreativa flowet, då är det ibland bäst att passa på just där och då, för det är där du liksom har den idén. Och vad det är för någonting. Men hur kände du då när du hade gjort det här första albumet och du fick en Grammis för det? Var det liksom ett sätt
för dig? Kände du då så här, nu det här är ett sätt för mig att komma vidare eller bli ännu större? Eller blev det bara en sådär, oj vad glad jag blir? Eller vad var motivationen efter det liksom? Ja, oj. Alltså jag skulle säga så här, när jag höll på med mitt första album, då hade jag lite så här röda trådar som Hasse och Tage eller liksom Jan Johansson och så här. Man ska påminnas lite om något slags svenskt 60-tal, men jag som 90-talist och så här, helt andra infallsvinklar än till exempel Beppe Wolgers. Ja. Och så här, och liksom helt andra referenser och influenser. Vad blir av det? Och jag hoppades att det skulle kännas fräscht och liksom så. Men då kunde jag känna så här, men det finns en målgrupp för det här. Det finns ett utrymme för den här typen av musik. Men jag kunde liksom aldrig drömma om att det skulle gå så bra så snabbt. Jag var väldigt så här, men nu kommer jag streta på med det här i flera år och så får vi se vad som händer. Och om det liksom tar för mycket energi när jag om några år och att jag bara blir bitter. Nej, jag måste inte göra det här. Jag kan verkligen tänka mig att jobba med helt andra saker och utbilda mig till något helt annat. Mer akademiskt eller vad man ska kalla det för. Men i alla fall, sen så började det ju liksom plötsligt rulla. Och då har jag försökt hänga med. Och jag skulle väl säga att jag hängde med ganska bra. Relativt bra till Grammisen kom. Och då blev jag liksom chockad och jag har haft svårt att känna att jag verkligen förtjänar den här Grammisen. Det tycker jag att du gör, absolut. Tack! Ja, men, och folk är väldigt snälla omkring mig och säger att jag verkligen gör det. Och så. Men det är liksom när jag var nominerad tillsammans med så här, Georg Riedel. Jag har lyssnat mycket på Kaspers Orkester och Bo Sundström var nominerad för sin skiva där och även en pianist som heter Bobo Stensson som är helt makalös. Och jag kunde aldrig drömma om att jag skulle få den där Grammisen liksom. Va? Jag var ju bara så glad för att vara nominerad och jag fick gå på Grammisgala som nominerad. Det var ju så sjukt. Och sen så sa de mitt namn och jag bara, skit, jag läste inte mejlet om vad man skulle göra när man vinner den här Grammisen. Och jag hade typ tapenad i hela munnen för vi hade precis varit in förrätt. Jag bara, så jag får inte öppna munnen och vara helt svart. Så här. Och sådana där tankar liksom försiggick. Och sen så skulle jag gå tillbaka och sätta mig med alla de här idolerna. Och så hade jag fått den där, det var alltså, och de var ju hur fina som helst och glada och jag var jätteglad och sen blev jag helt utmattad och sen så men det tog mig typ ett år att verkligen smälta att så här, jag har en Grammis för mitt debutalbum. Wow. Och verkligen kunna njuta av det och inte bara alla de här hjärnspökena kom dit istället. Jag tycker att vi tar en andra tittarfråga och den här är från Mafalda från Stockholm och den kommer här. Hej Amanda, jag heter Mafalda och jag kommer från Stockholm. Jag fuskar 22 frågor till dig. Min första fråga är, hur hanterar du nervositet på bästa sätt? Och min andra fråga är, om du fick välja vilket instrument i hela världen att spela, vilket skulle du välja då och varför? Okej, men vi börjar med den första då, med nervositet. Just nu är jag ganska skonad från det. Utan jag får, det är liksom, det är superlyxigt eller vad ska jag säga. Jag får den här bra nervositeten som är liksom bara den här nerven. Och lite ökad puls och sen så brukar det lägga sig ner lite. Men mitt absolut bästa, eller för mig, jag behöver verkligen ha en stund, men innan konsert. Då behöver jag en stund då jag är själv. Då jag liksom föreställer mig att jag står där. Jag gör lite så här andningsövningar. Liksom
landar i kroppen, bara är lugn och landar också med mitt band. Att hinna bara hänga lite med dem alldeles vanligt. Vad kan jag göra som jag vet är bestämt? Det här kan jag styra över. Jag styr över mitt mellansnack. Jag styr över, det är planerat. Om jag har förberett mig till liksom 150% så improviserar jag därifrån. Jag vill aldrig att det ska kännas som att jag läser från ett manus. Men kommer den här totala nervositeten, då ska jag vara superförberedd och veta precis vad jag ska göra. Alltså när jag var med i Allsång på Skansen, då hade jag liksom koreograferat. Nu är jag stilla. Nu ska jag vifta med den handen där på den strofen. Och då liksom blev jag inte nervös för att jag hade som ett schema att gå efter. Som var konkret, som jag styrde. Och då jag blir lugn av det. Och sen var den andra frågan Mafalda ställde också. Och det var om du fick välja vilket instrument som helst i världen att spela. Vilket skulle det vara och varför? Alltså det där tycker jag är jättesvårt. För att på ett sätt så känner jag så här, sång, jag har det alltid med mig. Jag behöver inte, liksom, det är inte en massa dyr utrustning. Ja, jag måste ta hand om mig själv, det är ju viktigt. Och är jag sjuk så är det jobbigt. Men så sång är ju ett alldeles fantastiskt instrument. Och att sjunga med andra är ju liksom så himla fint för kroppen typ. Men vad skulle jag välja? Alltså spontant dök det upp kontrabas. För att jag bara älskar kontrabas. Ljudet av kontrabas. Det är lite, alltså cello också. Men det skulle kännas så här coolt och typ kompa sig själv på sång och kontrabas. Så jag väljer det. Det hade varit jättehärligt att kunna det. Nästa fråga är lite mer en ganska svår fråga skulle jag säga. Men den är intressant tycker jag. Och det är att många människor kan ju bli lite rädda kan man säga av jazz. Eller inte rädda kanske, men att de inte känner att de kan komma in i det. Liksom. Vad har du för tips för folk som liksom känner att de vill intresserade av jazz men de kanske inte... Ja, de har kanske inte lyssnat tillräckligt för att komma in i det. Har du några tips på artister eller på någon slags gateway till jazz då? Jag fattar. Alltså jag skulle ändå säga att Frank Sinatra är en bra gateway till jazz. Inte för att liksom ha en fjäder i min egen hatt, men jag vet en del som säger att min musik har varit deras gateway. Men såklart, förutom din musik ska jag ju säga. Nej, det behöver du inte säga. Men det är ändå, och det tycker jag ju är fantastiskt roligt. För att jag har ju jag har en liten sån här egen paroll för mig själv att jag liksom vill ha mer jazz åt folket. Och att göra det så här lite folkligt igen. För jag tror att hur man liksom uppskattar olika genrer av musik och vad man lockas till, för mig har det jättemycket att göra med referenser. Så att min man har lyssnat jättemycket på typ heavy metal. Och finner han får ett lugn av att lyssna på det. Men i mitt huvud blir det så kaotiskt. Alltså jag blir arg. Och jag liksom bara sluta, jag blir så stressad bara av att tänka på det. Så. Och det är liksom för att jag hittar typ inte ens ettan i takten. Jag har ingen referens. Det kan säkert vara så med väldigt så här, om man skulle börja med jazz som är så här totalt improviserad, men har lyssnat på jättemycket improviserad klassisk musik eller så här 12 liksom kompositioner, alltså den typen av grejer, då kanske de världarna är ganska nära. Medan min jazz som är där det finns ganska mycket visa och sådär, och man har lyssnat mycket på det, då kan det är liksom referenspunkter för någon lyssnare. Men jag skulle ändå säga att man börjar med the basics liksom. Börjar med Frank Sinatra, Louis Armstrong, Billie Holiday. Och särskilt om man vill börja sjunga jazz, då ska man sjunga med dem. Även fast Frank Sinatra är ju
kanske för sin tid var han ju nästan en popsångare. Ja. Men han har jättebra timing. Liksom, han vet när han ska dra i fraseringar och när han ska vara precis på slaget. Och bara göra små, snygga variationer på melodin för att ändå verkligen för att ge det någonting. Så det skulle jag, Ja. Och till att avrunda med måste jag ju fråga, vad, förutom ditt andra album som jag förstod att du är snart klar med, har du något annat som är på gång som du håller på med just nu? Ja, men det är ju mycket det. Och sen så är det liksom att hitta nya sätt att försöka komma ut och spela, skulle jag säga. Med det som är liksom hela coronapandemin som pågår. Så vi har, min manager och mitt management har dragit ihop liksom något som heter Trädgårdslive. Så vi hoppas få komma ut och spela i folks trädgårdar med begränsat antal folk och så. Det vore jättehärligt om att göra i sommar. Det känns ju liksom alldeles magiskt. Men sen är det plattan som släpps i höst och förhoppningsvis komma ut och spela mycket med det och se vad som händer där. Ja. Jo, men jag ser fram emot att lyssna på ditt album i höst. Tack för att du ville komma till Fråga Proffsen. Tack så jättemycket för att jag var med. Det var jättekul. Ja, men, bra frågor. Tack så mycket. Du får ha en fortsatt trevlig sommar. Detsamma. Ha det gott. Ja, hejdå. Hej. Tack för att du var med oss idag. Vi ses nästa torsdag med en ny intervju. Medans kan du gå in på vår hemsida rum.se och där kan du bli medlem till exempel. Bye bye!